Vill du ha ett parti som ger dig stora ljusinsläpp, rymd och harmoni? Är Novo Room Exklusiv det du ska välja? Med Novo Room Exklusiv får du en vinterträdgård som kan nyttjas året runt. Nu står vi här på plats på en gård utanför Borås vid ett uterum som är byggt med Novo Room Exklusivpartier. Isoleringsglaskassetten i Novo Room Exklusiv gör det möjligt för dig att använda ditt uterum såväl vår som vinter. Och självklart är båda glasen härdade för din säkerhet. Partiet levereras med en Assadus-kista. Med andra ord kan man använda samma nyckel till din ytterdörr som till din vinterträdgård. Den brutna köldbryggan i Novo Room Exklusiv hindrar kylan från att vandra genom profilerna in i din vinterträdgård. Partierna tillverkas efter dina önskemål så du kan få just den vinterträdgården som du vill ha.